klart första passet. Jag kom in i banan nu. Har ni tränat på det? Det är allt möjligt. Det är inte så mycket så jag kan inte förklara. Jag kör med rental, då är det 999. Det är ganska lågt och rakt. För att vissa kan ju vara lite bockade, lite mer så här. Men jag gillar det så rakt som möjligt, typ bara för armbågarna. Nu är vi ute och cykla. Jag, Edvin och William. Och ni kan se lite. Ni kan se. Kom igen nu då. Kör William. Kom igen William. Nu ska William springa ihop i sina. 3, 2, 1. Woho! Titta dubbla. Kantat, kantat. 3, 2, 1. Nu är det dag 2 på lägret. Vi är på väg till banan. Och jag glömde säga att Linus Grellsson, han har också en YouTube-kanal. Så... ja, den kommer komma upp här någonstans. Ja. Så vi syns när vi är framme. We'll be right back.
var varm. Ta. Mitt var varm. Nu har lägret slut och vi stannade och ska käka pizza på Raffla. Jag vet inte vad det heter. Innan den här vloggen är slut så ska jag avsluta med att köra på hemmabanan. Pappa har fixat den med traktorn. Den är väldigt bra. Och ramp har vi här, så ni kan se sen. Nu kör vi! Tack för att ni tittade. Peace out.